I denna video ska vi behandla kongruens. Kongruens har väldigt mycket med delbarhet att göra, precis som det vi har jobbat med här i några videor tidigare. Och vi börjar med att definiera vad betyder kongruens. Vad menar man med det? Om vi har talen A, B och M som alla är hela tal och M är större än 0. Så då säger man att A och B är kongruenta modulo M om M delar A minus B. Detta betecknas med A och så har vi 3 stycken vågräta streck och B. Och så skriver vi efteråt mod M. Så det här läser vi alltså ut att A och B är kongruenta modulo M. Och det betyder då alltså att M delar A minus B. Vi ser på ett exempel i anslutning till det här för att klargöra lite vad vi menar. Här har vi till exempel att 27 och 5 är kongruenta modulo 11. Och vi kan skriva varför det är så. Eftersom 27 minus 5 är lika med 22. Men det kan vi ju skriva som 2 gånger 11. Det vill säga 11 delar 27 minus 5. Så det är då att 27 och 5 är kongruenta modulo 11. Sen har vi då också den här kongruentens bevarande vid addition och multiplikation. Det blir väldigt behändigt för oss längre fram då vi jobbar med uppgifter. Där har vi att om A och B är kongruenta modulo M och att vi även har att C och D är kongruenta modulo M. Så då har vi också att A plus C och B plus D är kongruenta modulo M samt att produkten AC och produkten BD är kongruenta modulo M. Det här i sin tur och just den här andra delen då, den är väldigt användbar för oss. För den ger att om vi har att A och B är kongruenta modulo M så och då kan vi ju ha att vi tänker oss att A och B också är på det här stället. För vi vet ju att A och B är modulo M. Så då har vi ju till exempel att A i kvadrat och B i kvadrat är kongruenta modulo M. Och allmänt så har vi också att A upphöjt till K, ett godtyckligt tal K, och B upphöjt till samma godtyckliga tal K är kongruenta modulo M. Det vill säga vi kan multiplicera dit hur många sådana som helst eftersom vi vet att A och B är kongruenta modulo M. Och det här då enligt denna. Det här går att bevisa och beviset har det i vår lärobok så jag tänker inte gå igenom det här. Men vi ska se på några exempel till här och vi har då till att börja med har vi ett exempel där vi ska visa att 7 upphöjt till 200 minus 1 är delbart med 5. Det här är ett ganska stort tal. Så det är inte nödvändigtvis så att vi har hjälp av en räknare här. Att den klarar kanske inte av det här talet. Om inte vi har en ganska så avancerad räknare. Men vi klarar nog själva av det här med hjälp av den här teorin som vi har sett på. Vi kan börja med att fundera hur skulle vi kunna skriva om det här genom att använda oss av det här kongruens. Det vill säga att det är kongruenta modulo M. Jo, vi kan skriva det som vi kan alltså skriva det där som 7 upphöjt till 200 och 1 är kongruenta modulo 5. Och det här motsvarar att detta tal är delbart med 5. Om 7 upphöjt till 200 och 1 är kongruenta modulo 5.
Då ska vi se lite att hur ska vi kunna visa det här nu. Och nu kommer faktiskt den här väldigt väl till pass. Eftersom vi kan skriva, vi börjar vårt bevis där, som ni märker har jag lite rum här så det blir inte ett långt bevis. Vi kan skriva 7 upphöjt till 2. Det är lika med 49. Och 49 i sin tur, det är kongruent, eller 49 och minus 1 är kongruenta modulo 5. Eftersom 49 minus minus 1, det blir 49 plus 1, alltså 50. Och 50 är alltså delbart med 5. Om vi har detta resultat, så då kan vi också egentligen skriva att 7 upphöjt till 2 upphöjt till 100 och minus 1 upphöjt till 100. Det är kongruenta modulo 5 enligt den här kongruensens bevarande. Att om vi vet att A och B är kongruenta modulo M, så vet vi också att A upphöjt till K och B upphöjt till K är kongruenta modulo M. Och här har vi just en sån situation. Vi vet att 7 upphöjt till 2 och minus 1 är kongruenta modulo 5. Och det är också 7 upphöjt till 2 upphöjt till 100 och minus 1 upphöjt till 100 kongruenta modulo 5. Men 7 upphöjt till 2 upphöjt till 100, det är ju lika med 7 upphöjt till 200. Kommer ihåg potensregeln. Och minus 1 upphöjt till 100. Ett negativt tal upphöjt till en jämn exponent blir ett positivt tal. Och så har vi att talet 1 upphöjt till vilket tal som helst blir alltid 1. Så där har vi då, eftersom vi har lika med här mellan de där, så kan vi också säga att 7 upphöjt till 200 och 1 är kongruenta modulo 5. Och därmed så har vi visat att 7 upphöjt till 200 minus 1 är delbart med 5. I det här andra exemplet, där ska vi bestämma sista siffran i talet 2 upphöjt till 101. Där har vi också ett väldigt stort tal. Men vi kan också där med hjälp av det här kongruens kan vi bestämma den där sista siffran. Vi kan börja med att konstatera eller fundera lite kring det här, och där har vi faktiskt att den sista siffran i det där talet som motsvarar divisionsresten då det här talet delas med 10, eller divideras med 10. Så det kan vi ta och utnyttja. Jag skriver ett litet exempel här på sidan så att vi får det här godkänt. Att till exempel om vi har talet 37, det kan vi skriva med den här delningsekvationen som 3 gånger 10 plus 7. Där då det här är divisionsresten, det vill säga det som lämnar över. Och så på det här sättet kommer det alltid att vara den där divisionsresten motsvarar alltid det där sista talet då ett tal divideras med 10. I det här fallet så behöver vi ju då börja undersöka att hur får vi in 10 där, att vad modulo 10. Vi börjar med att undersöka hur det ser ut för olika, då vi har 2 upphöjt till olika potenser. Så att om vi har 2 upphöjt till 2, det är då 4 och det här är kongruenta modulo 10. Så där har vi nu egentligen att 2 upphöjt till 2 minus 4, det blir 0 och 0 då.
delas av 10. Så det här är så här allmänt. Sen har vi också 2 i tredje och 8 modulo 10. Sen kan vi fortsätta. Vi har 2 i fjärde. Och där kan vi egentligen skriva ett mellansteg också. Det är lika med 16. Och 16 och 6 är kongruenta modulo 10. Men vi ska säga att det kommer ett ännu intressantare tal för oss här, eftersom vi har att 2 upphöjt till 5, det är lika med 32. Och 32 och 2 är kongruenta modulo 10. Och då vi får det här nu då att sluta på en 2 där, så att 2 upphöjt till ett tal och 2 är kongruenta modulo 10. Då kan vi utnyttja det för att få reda på det här sista siffran i detta tal. Så vi tar och fortsätter därifrån. Nu kan vi ju konstatera att eftersom vi har att 2 upphöjt till 5 och 2 är kongruenta modulo 10, så får vi enligt det här kongruensens bevarande vid multiplikation, så får vi också att 2 upphöjt till 5 upphöjt till k och 2 upphöjt till k är kongruenta modulo 10. Sådär. Och då kan vi börja förenkla just det här talet som vi har från början, det vill säga 2 upphöjt till 101. Eftersom vi nu kan skriva det som 2 upphöjt till 101 och det är lika med, och då kan vi skriva det egentligen med hjälp av den här 5:an, så att vi kan skriva det som 2 upphöjt till 5 gånger 20 plus 1. Och det i sin tur så kan vi skriva som 2 upphöjt till 5 upphöjt till 20 gånger 2 upphöjt till 1. Här har vi igen det här potensregeln. Och det i sin tur så kan vi sätta det här tecknet då för kongruens. Så har vi att eftersom 2 upphöjt till 5 upphöjt till 20, så det är ju då också kongruent, eller vi kan skriva här på andra sidan då 2 upphöjt till 20, och så har vi modulo 10 i slutet. Så vi kan då sätta in 2 upphöjt till 20, och så har vi fortfarande kvar den där 2:an där. Att om vi har då en konstant, så en konstant och samma konstant är alltid kongruenta modulo på något tal. Sen så kan vi fortsätta på det här, och vi fortsätter på motsvarande sätt. Det här är alltså lika med, och det är 2 upphöjt till 21. Och det kan vi skriva med hjälp av den där 5:an igen som 2 upphöjt till 5 gånger 4 plus 1. Som då är lika med 2 upphöjt till 5 upphöjt till 4 gånger 2 upphöjt till 1. Och kongruenstecknet. Och så 2 upphöjt till 4 gånger 2. Som i sin tur är lika med 2 upphöjt till 5. Men det har vi ju redan skrivit, att 2 upphöjt till 5. Det är då med 2 så är det kongruenta modulo 10. Så det kan vi bara sätta in där direkt. Ja, 2 upphöjt till 5 och 2 är kongruenta och modulo 10. Och nu ska vi analysera det här slutresultatet, det vi har kommit fram till här i slutändan. Och det vi har kommit fram till i slutändan, och vi ser ju att varifrån vi har börjat, och så har vi att det är lika med, sen har vi kongruenstecken här emellan. Så i slutändan så får vi också att 2 upphöjt till 101 och 2 är kongruenta modulo 10. Och det betyder då alltså att
2 upphöjt till 101 minus 2 är delbart med 10. Så det har vi kommit fram till. Nu i så fall så betyder ju det att om vi delar 2 upphöjt till 101 med 10 så borde ju resten bli 2, eller då blir resten 2. För här har vi nu konstaterat eller kommit fram till att om vi tar bort 2 från detta tal så då är det delbart med 10. Det vill säga då lämnar ingen rest över. Så vi har alltså kommit fram nu till att den sista siffran i 2 upphöjt till 101 är 2. Och vi kan kontrollera svaret med en räknare också. Vi har 2 upphöjt till 101. Och vi ser mycket tydligt där att det där sista siffran är en 2. Så där har vi alltså detta visat, eller vi har bestämt då sista siffran i detta tal som en 2. Och det där var då alltså inledningen till kongruens. Och kongruens, det vi tar med oss, det som det betyder då att A och B är kongruenta modulo M, så är då egentligen att A minus B delas av M. Och sen också den här kongruensens bevarande vid multiplikation. Det vill säga att om A och B är kongruenta modulo M, så då är också A upphöjt till K och B upphöjt till K kongruenta modulo M.